Yo, what up och välkommen till en ny video. Idag kör vi en unboxing. Det var väldigt länge sedan vi körde en unboxing. Så jag tänkte så här: vad är den bästa grejen att göra en unboxing på? Det är ju såklart ett par högtalare till min setup vid min dator. Och det här är den sista delen för att slutföra min Rainbow setup, som jag tydligen inte visste var en grej. Så här har vi Blaster X Pro Gaming Kratos S5 högtalare med RGB. Och ni som har kollat på den här kanalen ett tag vet ju om att jag gillar ju ljus. Och de här har ljus. Vi kör väl en unboxing och så öppnar vi den här lilla lådan och ser vad som gömmer sig i. Så vi tar och öppnar den här då. Och så får vi se om det är något kul att ha, helt enkelt. Ja. Sådär. Här är ju massa grejer hur man kopplar in det och sånt, men det vet vi ju redan. Sen har vi en warranty. Antagligen hur man sätter ihop den här. Oj. Jajamän. Hur man sätter ihop den. Sen här har vi ju sidohögtalarna. Två stycken såklart, annars hade det varit väldigt jobbigt här. En sladd. En till sladd här. Det är USB, men vi får ju se vad den ska någonstans sen. Och sen har vi ju den riktiga grejen. Och här har vi den. Här har vi baslådan. Inget RGB på den, men det spelar ingen roll. Sådär, då har vi tagit upp allt. Två sidohögtalarna, baslådan. Och den här sitter alltid fast i. Så det är väl skönt att slippa ha extra grejer behöva koppla in. Så den här är redan, vad heter det, integrerad. Och här ställer vi in basen. Och här är ju allt annat som ska in. Men det löser vi. Sen står det audio standby, off, on, USB. Och det var allting som var med i lådan. Lite mer kablar. Så nu återstår det ju faktiskt bara en grej från den här unboxingen. Det är ju att kila in till mitt lilla gamingrum och sätta upp detta. Så jag gör det så ses vi när det är klart. Så nu är vi i rummet. Alltså det här blev så snyggt. Så himla snyggt. Jag kan inte vara mer nöjd alltså. Så jag visar med ljuset och sen så visar jag utan ljuset. Så här ser det ut just nu. Så alltså, ser ni hur snyggt det är? Det är regnbåge där. Ja, ursäkta röran, men det fick bli så här. Och så självklart så har vi denna. Och så ska vi ta den kanske. Alltså, nu är den också regnbåge. Nu är allting regnbåge. Och sen så trycker vi av ljuset. Jag vill titta om ni ser någonting, för min kamera är ju inte den bästa. Lyser RGB. Lyser RGB. Ni kan kommentera om ni tycker det här rummet är riktigt jävla snyggt nu. Så jag ska bara visa en snabb review hur det ser ut med allt ljus på. Visst, det är lite trångt, men det får det ju vara. Men jag är ju galet nöjd. Så nu ska vi visa ljudet i de här. Jag hoppas att ljudet är väldigt bra i den här kameran, för annars kommer det här bli jättekaos. Men vi kör! Här är den här dosan här. Är du beredda? Fixat hela det här rummet, alltså jag. Det är så snyggt. Neffex, det är där jag tar mina låtar ifrån. Ni som har undrat, skitbra musik. Och det är ingen copyright på dem, så ni kan använda dem hur ni vill, nästan tror jag. Men sådär, det var den videon. Och där är min nyköpta mic till när jag streamar. Den är så sjukt bra. Bra ljudupptagning, klart ljud, alltså det kan inte vara bättre. Och nu, alltså, det är sjukt. Vänta, vi släcker igen. Ni ser ju hur tufft ut som helst. En väldigt kort sammanfattning nu, det är att det är sjukt bra ljud i de här högtalarna. Och ljuset gör ju bara pricken över i-et. Jag har verkligen ingenting att klaga på. De är USB-kopplade, så det är ingen aux-sladd. Alltså det är så grymt ljud i de här. Inget fel på dem överhuvudtaget, alltså shit. Så kommentera det under ifall jag har gjort ett väldigt bra jobb här inne nu. För nu är den helt klar. Det enda som jag skulle behöva nu är ett annat headset. Som också byter. Men vet ni vad? Det behöver inte jag nu. Det är bara ett headset. Hoppas ni tyckte om den här unboxingen. Den var väldigt kort. Ja, det här är min setup i alla fall. Och vill ni köpa nya högtalare eller tanke på det,
rekommenderar jag verkligen de här. Jag tror det skulle vara sämre, för att om man lägger till någonting som ljus så brukar de oftast ta bort någonting som är, ja men, som kan göra saken bättre istället. Men det har de inte gjort. Otroligt nöjd. Så med det sagt så får ni ha skitbra tills nästa video. Och som alltid, peace out!